Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den faktiskt rätt bra filmen Ondskan. Kommer ni ihåg min recension av Strandvaskan från 2013 där jag sa att jag inte kommer recensera Ondskan? Det är ganska många som skriver till mig och tycker att jag ska recensera Ondskan av Mikael Hofström. Problemet är bara att jag endast recenserar dåliga filmer. Ondskan är faktiskt en av de få svenska dramafilmer som faktiskt är ganska bra. Okej, det var kanske tre pers som mindes det där. I alla fall, jag såg Ondskan igen nyligen och jag måste säga att den fortfarande är jävligt bra. Den hade dock fler brister än vad jag kom ihåg. Och eftersom jag fått typ 1000 önskemål om att recensera den så kan jag väl lika gärna göra det. När jag gick i skolan var detta en film som varenda jävla lärare skulle visa för sina elever. Och jag vet inte hur det är mer, men ser man en film i skolan så kvittar det hur bra den är. Man kommer ändå hata den. Tänk er, man är längst bak i ett klassrum i början av juni. Ventilationen är trasig och man sitter mitt emellan två snubbar som inte duschat på 3 veckor. Läraren rullar fram en tv som inte dammats av sedan 1986, ploppar in en sönderkörd VHS och det första som händer är att filmen börjar precis i slutet. För den förra klassen som såg filmen hann inte se färdigt hela innan lektionen var slut. Så slutet är redan spoilat och nu måste du sitta där och se hela filmen baklänges medan läraren spolar tillbaka bandet. För han har ju såklart inte fattat att VHS-spelaren spolar tillbaka snabbare om man trycker på stopp innan man backar. 5 timmar senare när filmen är tillbakaspolad trycker läraren på play, släcker lampan och rullar ner rullgardinerna och direkt vill man bara sova. För man satt uppe till 2 kvällen innan och spelade tv-spel. Men innan man hunnit lägga huvudet på bänken attackeras ens öron av oljud eftersom högtalarna på tvn är helt åt helvete och sprakar som om någon har slagit in dem med ett jävla järnrör. Och det är bara början. Sen ska man sitta där och lida i en hel jävla timme. Man kan ju för fan bli galen för mindre. Det är ytterst få filmer som framstår som bra under sådana omständigheter och Ondskan är en av extremt få som jag tyckte var bra trots att jag såg den i skolan. Så låt oss börja glo och se hur bra den håller idag. Ondskan är baserad på Jan Guillous delvis självbiografiska bok med samma namn. Den handlar om Erik Ponti som är klassens värsting. Det finns bara ett ord för sådana som du. Och det är... Legend! Fan, du äger verkligen den här skolan. Jag skit nästan på mig när du kom in i lärarrummet. Att han är en sån knaspojke har dock sin förklaring. Han blir nämligen misshandlad av sin styvfar. Jag sitter bara och tänker på att jag ska slå min grabb sen. Erik blir inte bara bitchsläpad mitt i maten. Han blir också piskad till efterrätt. Och mamman spelar piano för att slippa höra det. Eller vänta, hon kanske använder piskrappen som en metronom för att kunna hålla takten. Efter den senaste misshandeln i skolan har Erik blivit relegerad och nu måste hans mamma hitta en ny skola åt honom. Vi har bara 1 år kvar till gymnasiet, vi ska klara det. Ja, jo, för den här killen som precis rakat skägget har ju inte alls börjat gymnasiet. Jaja, mamman har tydligen en advokat spelad av Kjell, kingen själv, Bergqvist. Och detta verkar vara en av de få filmer där han i alla fall bryr sig lite om vad han gör. Du kan ta mitt kort där. Du kan alltid ringa om det är något. Jag hittar ut själv. Efter det här syns inte Kjell i filmen på skitlänge. Han är mest med här för att etablera honom inför en scen i slutet där Erik behöver kalla in honom. Detta är en regel inom filmskapande som börjar kallas för Chekhovs Kjell. Har man visat Kjell Bergqvist i bild så måste han komma till användning innan filmen är slut. Så Erik åker iväg till sin nya skola, internatskolan Stjärnsberg. Det är en elitskola med så kallad kamratuppfostran. Alltså att de äldsta eleverna håller ordningen bland de yngre, delar ut straff och regelbrott och så vidare. Detta leder såklart till en mängd maktmissbruk som Erik motsätter sig. Varenda elev utom den här snubben som heter Pierre är dessutom stereotypiska översittande överklassbrats med 0 personlighet. Man hade kunnat byta ut alla deras repliker mot du är ju inte ens adlig! Och det hade knappt gjort någon skillnad. Som tur är så är skådespelarna i regel jävligt bra så det skadar inte filmen särskilt mycket. Det blir dock rätt övertydligt att man ska se Jan Guillou, eller jag menar Erik, som fucking Jesus Kristus som kommit för att rädda oss från överklassatan. Hur som helst, den första Erik träffar är... Otto Silvén. Med det namnet vet man direkt att han kommer vara skurken i storyn. Jag är ordförande i elevrådet och det ingår i mina ämbetsplikter att förevisa lokalerna för alla nya elever. Ni i de lägre klasserna bor lite enklare. Nästa år får du bo finare och till slut hamnar du i Olympen. Där vi fjärde ringar har vårt logi. Olympen, så deras hus är bokstavligen gudarnas boning. Ja, narcissismen är stark här alltså.
Han träffar också idrottsläraren Berg. God dag, magister. På mina lektioner så är vi du med varandra. Berg är väl okej, men det går rykten om att han är socialdemokrat. Han sa de som inte får nämnas vid namn. Slår vad om att vi kommer att se Berg hängd senare i filmen. Eftersom Erik gillar simning visar Silverhjelm honom simhallen. Verkar ju bra som helst. Ja, de säger det. Fast själv håller jag mig på det torra. Vad fan ler han så stort för? Skulle det han sa föreställa ett skämt? Ingen som tänker skratta? Nej, min humor är ändå för bra för er jävla plebs. Och till sist har vi Pierre Tanguy, klassens tönt och den som blir Eriks enda vän. Ser du sån här sportfåne? Ja, det är väl. Du då? Gissa. Fast jag gillade Amrins mål mot tyskarna. Ja, det var riktigt snyggt. Fast det går inte upp mot en riktigt bra bok. Nej, den där sportgrejen var bra, men det klår ju inte böcker rent i allmänt. Den här killen är förresten med i en annan film jag recenserat, nämligen Kärlek 3000. Och i den filmen älskar han ju fotboll. Alla stora människor har en gimmick var. Det här är min. Jävlar vilket brett spektrum han har som skådespelare ändå. På kvällen käkar de middag i skolmatsalen och vi får se att Sebbe från Hippipora också går på skolan. Johan. Håll käften, du heter Sebbe. Hans farsa är sosse. Jaha. Vad är din farsa? Skit i det du. Vad hörde jag? Vem var det som sa sosse? Svär inte i kyrkan för fan! Vad är det för språk? Men det var inte jag. Ingen käft. Kom. Du vet reglerna. Säger man sosse vid matbordet så blir det en kniv i hjärtat. Nej, de slår bara honom i huvudet. Oh. Detta är tydligen standardstraffet för de som inte uppför sig. Men Erik tänker inte lyda det. Man vägrar med peppis då? Får man stå på skämmas istället? Men man vägrar stå på skämmas då? Alltså, Yang Yu är en sån jävla rebell. Han fuckar systemet morgon, middag och kväll. Lite slam poetry som jag jobbar på just nu. Permissionsförbud en lördag söndag. Lördag söndag kan du inte vägra. Då blir det rädden. Jag tänker inte bli redigerad därifrån. Jag ska jobba upp mina betyg så jag kommer in i gymnasiet. Du ser ut att redan ha gått ut gymnasiet, men okej. Okay. Dagen därpå är det dags för en lektion i nazism. Eller jag vet inte fan vad det är för ämne egentligen. Men läraren har en karta på väggen som visar Tyskland precis innan andra världskriget. Och han berättar om hur fantastisk den germanska folkstammen är. Ponte? Ja, magistern. Vill du gå fram och ställa dig så att alla ser dig tydligt? Det är ett gott exempel. Rak näsa. Kraftigt hakparti, breda käkar. Notera den välutvecklade muskulaturen på armar och ben. Allt sammantaget typiska karaktäristika för den germanska folkstammen. Jag känner på mig att Jan Gu var väldigt noggrann med att få med det här i filmen. Ja, min lärare tyckte att jag var ett fett bra exempel på min ras. Ja, han var ju helt sjuk i huvudet va? Men är man topp 10 arier får man ju för fan skryta lite. Ja, don't hate the player, hate the game. En som inte får så mycket beröm är Pierre, vars pappa är från Frankrike. Vad är det vi ser här? Djupt liggande ögon, dålig syn, köttig näsa. Ah, den gamla goda tiden när till och med lärarna mobbar de eleverna som inte passar in. Good times. Konstigt att hålla på, det är bara jävla skitsnack. Vad var det där? Vadå? Sa någon sosse igen? Nej, jag sa skit. Jaha, ja, det är så lätt att höra fel va? Vi diskuterade en sak. Du vägrar? Ja, jag vägrar. Ja, då blir det väggen. Jag vet att jag vägrar det också. Du vet vad det innebär? Ja, permissionsförbud en lördag söndag. Du borde veta bättre. Kom hit. Ah! Oh, så. Inom akupunktur så är det där en punkt man trycker på för att dämpa huvudvärk. Så han borde egentligen inte fått så ont. Erik och sen med i skolans simlag. Välkommen till skollaget. Om ni tycker den här snubben ser bekant ut är det för att han också varit med i en film jag recenserat tidigare. Och det är återigen fucking Kärlek 3000. Livet är inte de dagarna som har gått, det är de dagarna som man minns, vet du. De här killarnas filmkarriärer måste ju gått käpprätt åt helvete efter det här. Lite senare får han i uppdrag att putsa fjärderingarnas skor, men han vägrar. Och nu vill den här rövhatten sätta dit honom. Ser du för? Jag ber om ursäkt. För vadå? Därför att du bär åt som en drummel. Be om ursäkt nu så glömmer vi det här. Aldrig i livet. Då kan du betrakta dig som utmanad. I rutan. Klockan 7. Det är ju en sak jag kan sakna på skolan nu för tiden. Att man utmanar varandra på duell, tar med sig värja och slåss till döden. Nu ska man istället prata med en lärare, försöka reda ut det här och inte döda Kalle för att han snodde en suddgummi. Jävla trams är vad det är. De är alltid två mot en. Man måste ta så mycket stryk som möjligt. Men man får slå tillbaka. Så mycket man kan, men då är ändå ingen chans. Publiken visar blod. Och jag är en del av den publiken. På kvällen är det dags för slagge. Kolla noga här. Den här killen kollar rakt in i kameran under nästan hela åkningen. Bra jobbat där. Men Erik duckar utmaningen för att inte riskera att bli religerad. Det verkar som om rått.
råttan inte vågar inställa sig. Råttan! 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 Fan, den här filmen hade blivit så mycket bättre om han kom till rutan i en jävla råttdräkt. Erik blev sen inkallad till elevrådet för sina brott. Den anklagade har gjort sig skyldig till ordervägran då han på order från Gustav Dahlén vägrade utföra putsning av ett antal skodon. Står riktigt. Har någon betydelse för rättegången hur jag står? Jävlar vad Jan Guillou målar upp sig själv som ett jävla badass. Frågan är dock om han verkligen var så här iskall i verkligheten. Han får permissionsförbud och får inte åka hem över helgen. Istället blir det straffarbete och extra plugg. Oscar Wilde, inte han fikus. Wilde, han är död. Vad svenska lön godkänte? Att han är död eller fikus. Sluta ställa så svåra frågor, det gör ont i min hjärna! Permissionsförbudet ger dem också tid att lära känna Maria som jobbar i skolköket. Var kommer du från Helsingfors? Savolax. Saknar du inte dina föräldrar? Nej, inte så farligt. Tror dock hans mamma saknar honom väldigt mycket. Jag menar, hur ska hon kunna spela piano utan sin metronom? Trots att det är förbjudet för elever och kökspersonalen att umgås så vill Maria att de ska se senare igen. Bara ut i skogen där borta där ni brukar stå och röka. Hej. Hur visste du att vi brukar gå hit? Man vet det man vet. Åh, är hon släkt med min gode vän Svenny Färbon? Jag vet vad jag vet. Han vet fan vad han vet, den killen. Du borde inte röka. Nej, säger min tränare också. Jag tänkte mera på andedräkten. Jaha, vi brukar ta såna talbar och tugga. Och försvinner allt. Men vem vill pussa en myrstack? Du menar att det inte är en skitbar raggningsteknik att trycka in en massa barr i munnen? Ja, hade jag vetat det tidigare så. När de andra eleverna kommer tillbaka efter helgen är det dags för den så kallade klosternatten. Det är en fin tradition. De flesta klarar sig undan med en iskall dusch. Men den kille hängde upp i flaggstången. Han hängde flera timmar. Skrek som en gris. Men han kunde se en abort till Marianne Lund, så det var värt det. För det är så, blir man upphängd i en flaggstång var som helst i världen så kan man se ena till Marianne Lund. Så Erik försöker barrikadera deras rum, men det räcker inte. Hälsningar från Olympen! Detta innebär alltså att de här överklasskillarna har suttit och bajsat i en spann. Grabbar, det här är så jävla förnedrande. Ja, jag vet. Erik kommer bli så jävla förnedrad. Nej, så det är förnedrande för oss. Ja, men håll käften, Leffel, och bara bajsa i hinken. Vad är klockan? Jag måste ha tre snart. En kul detalj här är att i den engelska textningen har de översatt detta med 2 o'clock. Fast det är ju klart, det är olika tidszoner. Som hämnd för det här samlar de upp allt bajs igen och Erik smyger in på Olympen och slänger tillbaka det. Har inte mycket att säga. Det där var en jävligt bra scen. Nästa dag. Konstigt, det är ingen som känner att det luktar. Skit! Men det luktar ju skit. Det är någon som inte har tvättat så ordentligt. Vad tror du? Skiten igen. Stinker till mig om händerna. Skiten igen. Det är då här man ska tänka, fy fan vilken jävla hjälte Jan Guillou var. Han var 100% oskyldig i allt och dog för våra synder. Han blev dock räddad innan Silverhjelm bokstavligen korsfäster honom och klarar sig. Medan allt detta har hänt har Erik fortsatt träna simning och vid jul ska han ställa upp i en tävling. Hans far som instiftade priset. Och i år är det förstås meningen att sonen ska vinna. När det väl är dags för tävlingen ser det ut som att Erik ska vinna. Står jag mellan dig och Levenhoisen så, hur tänker du göra? Vi ska ligga och spratta i bakvatten som ni gör och ta Levenhoisen vinna. Då är det mer sportslighet att inte ställa upp. Ja, det handlar inte om det är sportsligt eller inte. Det här är Stjärnsberg. Näst ut! Och självklart vinner han tävlingen. När han kommer hem över jul har han pokalen med sig. Titta. Jag ska dricka mina fienders blod ur den här. Men eftersom Erik bara har C i ordning och uppförande blir det pisk efter middag. De visar inte hennes ansikte här för då hade man sett hur jävla lycklig hon var. Åh, äntligen kan jag spela piano igen. Då är vi vänner igen. Vänner igen. No one told you that was gonna be this way. När han kommer tillbaka till skolan igen har rövhattarna bytt taktik. Eftersom Erik inte anpassar sig när de ger sig på honom börjar de ge sig på Pierre istället. Stå rakt, Tanguy! Vad håller du på med? Stå rakt, Tanguy! De trakasserar honom mer och mer, pissar i hans säng och försöker bränna honom med en cigarett. Han är inte rädd nu egentligen utan han har bara slutat röka och vill inte börja igen. Nej men vad fan grabbar, det tog ju flera månader att bara sluta! Lär mig hur jag slåss. Jag kan inte lära dig slåss.
Jag kan inte lära dig slåss, men jag vet en kille som kanske kan. Och sen kommer Paolo Roberto och bara sparkar in dörren och skriker han psychic liksom bara. Och så lär han dem en massa grymma karatesparkar som typ den här. Hade jag varit regissör så hade det varit riktningen som det här skulle ta. På kvällen ska Pierre möta rövhattarna i rutan. Men det går så där. Bang! Bang! Så Pierre blir sönderslagen och sängliggande. Hade ni bara ringt Paolo Roberto hade det här slutat helt annorlunda. Nästa dag blir Erik tvingad att göra ännu mer skit åt rövhattarna. En av killarna i 2-5 är sjuk, så du får ta en straffkombinering istället för något. Vi hade tänkt testa en björnfälla, så vi behöver ditt ben. Nej, han ska slå ner några kilar i marken. Och på kvällen blir han påhoppad och fastbunden vid samma kilar. De häller skållhett vatten på honom och tvingar Sebbe, som hänger med Erik ibland, att delta. Sebbe fick precis en massa skållhett vatten på handen och reagerade inte alls. Snyggt! Vadå, vi kan inte bara låta honom ligga kvar där? Han kommer ju frysa igen! Nu har du käften! Det värsta här är att han fått in en massa vatten i örat. Alltså fy fan vad jobbigt. Maria hittar dock honom och räddar honom. Och det slutar med att de har lite sex i time. Ändå lite förvånad av att Jan Gu inte skrev den här scenen som att han slet upp kilarna från marken med sin enorma styrka. När han kommer tillbaka till sitt rum upptäcker han att Pierre lämnat skolan. Så Erik bestämmer sig för att hämnas på det enda sätt han kan utan att bli religerad. Bruten om en timme, ta med dig från skänken. Be om nåd! Kryp ut! Kryp! Men hallå, du kan inte slå så där mycket, Erik. Det var ju bara 2-1, det är ju orättvist. Så det där var ju jävligt satisfying. Det är inte ofta man känner sig så här nöjd när de blir brutalt misshandlade i en film. Lite senare visade sig att Maria fått sparken eftersom att någon avslöjat hennes och Eriks relation. Och rövhattarna ser till så att nyheten sprids. Du har knullat med kökshoran. Och Erik blir skickad till rektorn. Inga andra åtgärder än religering utan avgångsbetyg kan således komma i fråga. Brevet, kan jag få tillbaka det? Nej, jag tror inte det. När Erik ligger och stirrar på en lagbok får han dock en idé. Undrar om det är lagligt att mörda alla man stör sig på? Nej, han ringer till sin advokat Kjell Bergqvist. Jag visste han skulle komma till användning innan filmen var slut. Hipp, hipp! Ra, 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 ra! Nu är snart alla elever religerade och då har vi skolan för oss själva. Skål för det! Om rektorn tänker behålla brevet är det en brottslig handling enligt svensk lag. Vad är det du står och säger? Det var det värsta jag har hört någonsin. Ursäkta mig om jag avbryter här. Jävlar vad snabbt han kom dit. Ja, han har väl suttit i buskarna utanför skolan och väntat hela tiden. De rent juridiska aspekterna är ju redan framlagda här. Klart och tydligt. Så att jag vet inte vad du säger, Erik, om vi kan undvika att göra en polissak av det här. Så i utbyte mot att Erik inte går till polisen så får han gå kvar i skolan tills han fått sina betyg. Och när han kommer hem igen känner han sig till slut redo att ta sig an sin styvfar. Det är slut nu! Du ska bort härifrån, fattar du det? En halvtimme kommer du vara på sjukhus. Kommer inte kunna se på något av ögonen. Näsben kommer vara av och båda dina armar brutna. Och där tog budgeten slut, så de kunde inte visa allt blod. Filmen slutar med att han träffar Pierre igen och sen cyklar Jan Guillou mot solnedgången och in i en freeze frame. Okej, ni kan börja rulla eftertexterna nu. Vad fan har filmen fastnat, eller vad? Där kom de, ja. Det där varade alldeles för länge. Så det där var ondskan. Den här filmen är fan fortfarande riktigt bra. Den har bra skådespelare, tajt klippning och ett passande soundtrack. Detta är också en av få filmer jag sett som handlar om mobbing, där mobbarna får rejält med stryk. Och det är faktiskt jävligt uppfriskande. Det enda stora frågetecknet med storyn är egentligen hur mycket av den som är sann. Jan Guillou själv säger att det är en fiktionalisering av verkliga händelser. Det vill säga att alla viktiga händelser har hänt på riktigt, men allting däremellan har ändrats för att det ska bli en mer spännande story. Han blir till exempel misshandlad av sin styvfar på riktigt, och den här typen av kamratuppfostran fanns på skolan han gick på. Men skolan hette inte Stjärnsberg, och där fanns ingen simhall, och så vidare. Det är dock lite svårt att veta om allt stämmer. Han har nämligen fått kritik av andra som gick på skolan samtidigt som honom för att han överdriver eller rent av ljuger om hur det var där. Och hans egen mamma har sagt att det inte stämmer att styvpappan misshandlade honom och att hon och styvpappan redan var skilda när Jan skickades till internatskolan.
Det sista har jag dock bara läst i en intervju, så man ska nog ta det med en rejäl nypa salt. Eftersom Ondskan inte är en renodlad självbiografi är det svårt att veta vem man ska lita på. Det kan ju vara så att de som kritiserar berättelsen är de som utnyttjade skolsystemet där för att trakassera yngre elever. Och ifall systemet gynnar en själv är det ju mindre sannolikt att man vill ändra på det. Men det kan också vara så att Jan Guillou överdriver vad som hände för att enklare kunna hamra hem sin personliga åsikt. Alltså att såna här så kallade överklassskolor inte ska vara offentligt finansierade. Att skriva om en verklig händelse till en fiktiv story är långt ifrån ovanligt. Men det här illustrerar ändå en svårighet som finns inom film och litteratur. Nämligen när man får säga att något är baserat på verkliga händelser. För det är en term som används jävligt löst ibland. En berättelse är ju alltid en förenkling av ett händelseförlopp. Där man bara har med de mest spännande och nödvändiga bitarna. Man hoppar över alla gånger en karaktär äter, går på toa, sover och petar sig i näsan och så vidare. För att kunna fokusera på det som faktiskt är storyns kärna. Och det gäller även självbiografier. Men ibland är berättelsen så invecklad att man måste slå ihop händelser eller kasta om ordningen saker händer i för att göra helheten lättare för tittaren att förstå. Det här skapar ju inga problem om man skriver ren fiktion. Till exempel så vet ju inte tittaren att en karaktär i filmen från början var tänkt att vara två olika, men att det ändrades under manusprocessen. Men gör man så här i en självbiografi börjar man tänja på gränserna för om det faktiskt är verklighetsbaserat. Det kan vara svårt att sätta en skarp gräns mellan självbiografi och fiktion inspirerad av verkliga händelser, men det finns ändå en gräns där någonstans. Och även om kärnan i Ondskan kanske är verklighetsbaserad, så är det inte en självbiografi. Det här gör dock inte så att filmen blir sämre. Dramaturgin funkar väldigt bra och man relaterar starkt till Erik trots, eller kanske tack vare, alla hans brister. Och även om allt som visas i filmen inte hänt på riktigt, så har det funnits skolor i verkligheten som är tillräckligt lika Stjärnsberg för att poängen ska funka. Det finns dock en liten brist i filmens moraliska korståg mot översittare. I början är ju Erik den som bankar skiten och oskyldiga på skolgården. Och vi ska förstå att han gör det för att hans styvpappa slår honom. När Erik sen själv utsätts för översittare i skolan påminner de honom om hans styvpappa och därför ställer han sig på de svaga sida. Men då borde det finnas en lika relaterbar förklaring till varför de här överklasskillarna beter sig som översittare. För de gör ju precis det Erik gjorde innan. Någon sån får vi dock aldrig, utan det blir väldigt svartvitt. Överklasskillarna är rakt igenom rövhål utan goda egenskaper, medan Jan Guillou, eller jag menar Erik Ponti, har anledningar till att han beter sig. Det är fel att trycka ner människor och misshandla dem, utom när min sida gör det, för vi är ju goda. Visst, varenda bikaraktär måste inte vara 100% nyanserad för att en film ska vara bra, men det blir lite motsägelsefullt när man ska ursäkta en översittares handlingar med att han blir dåligt behandlad hemma, medan andra som gör exakt samma sak bara är onda. I alla fall, det vi ska lära oss av den här filmen är att Jan Guillou dog för våra synder och är ofelbar på alla sätt. Och Danny Saucedo syns ju också på ett par ställen i filmen, så den får 10 av 10. Vi hade tänkt testa en rövfälla. What the fuck? Nu ska jag testa en rövfälla. Vi behöver ditt ben. Vad